Som legenden stämmer så var det så att man drabbades av någon lepra eller spetälska eller något sånt där. Och då kunde man tappa ett finger så där om man började på ruttna. Och så ville gubbarna i Mississippi fortsätta lira, så då tog de en slang och satte på fingret. Och upptäckte att det var kul. Och det var tur att de gjorde det. Marou